precis gjort ert första förbandsgig till Orkestern Miss Li, va? Ja, hur kändes det då? Just det, det kändes... Det kändes mysigt. Hur kändes publiken då? Gamla och unga kändes de, men de var jättesnälla. De klappade. Ungefär som du i själen. Ja. Gammal i kroppen med ung själ. 27 och ändå så ung. Ja, visst. Det, ja, det kändes jättebra. Det kommer bli så fint när ni lirar. Det var lite för långsamt. Jättebra, Lena. Lena? Linda. Han kallar Lena. Jag gillar dig, Lisa. Ja, men Lisa, jag har hört mycket på sidan. Kristian Lupa. Men Lisa. Visst heter du Lisa, va? Men det mesta gick ju bra ändå. Jo, men det var jävligt premiärnärvigt, tycker jag. Vad säger du, Linda? Nej, ja, det var ju premiärnärvigt som var den. Jag tyckte de två första låtarna bara kändes helt bra. Sen bara Let It Go, så bara... Kan vi inte skåla? Var det eget så fast? Avklarat för premiär. Fantastiskt bra. Skål på er. Skål. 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 Vi skålar för Johanna som är med. För Johanna ska skåla. Skål. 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 God morgon, Robert. Här är skjutsen. Hur är läget? Bra. Är vi först eller? Vi är först. Det var som fan. Ja. Och då är vi ändå... Nästan sist. Faktiskt 2 minuter sena. Ja. Men vi skulle ju varit här klockan 7. Hur ska det här gå? Nej. Ingen. Ska du fortsätta på det här viset, då blir det nog inget. Nej, det. Precis. Då hoppar jag av. Där är de! Det är men! Det skulle kunna vara... Hur är det här med hamburgarna egentligen? Hamburgaren? Ja. Det ska jag väl förtälja. Tysk biff blev amerikansk exportsuccé. Och det var alltså tyska migranter eller sjömän som introducerade hamburgaren i USA. Och riktig hamburgare ska bara bestå av rent nötkött, salt och peppar. Den ska ligga mellan tryckt, mellan två brödhalvor och serveras med pommes frites. Precis som hos bröderna McDonalds i San Bernardino i Dino. Men vänta då. Då tror du kanske att McDonalds var den första hamburgarkedjan. Ska säga att du har fel. För det var nämligen White Castle som började redan 20 år tidigare. Så nu vet du det. 1884. Nu vill Gustav tala till folket. Hej. Trädgård. Ska vi spela i Bangladesh? Kolla mina trummor. Fina, filma dem. Ja. Är det någon speciell trummor du vet att jag ska filma? Så du får med basdrummen och pukan där. Ja, det är ju charmigt. Jätte charmigt. Ja. Bas! Ja. Vad hände med din bas? Ja, så det gick ju sönder lite här på förra gigget. Jag har tag på den här mini-varianten i det här gigget. Den är fin också! Ja, hur tycker du det låter? Känns det bra? Ja, det låter bra. Fan Gustav, vilket grymt gig det var. Ja, fast han trombonisten, vad heter han nu igen? Han var inte så bra. Vad heter han? Ja, jag vet inte, jag har aldrig träffat honom, men det lät ju det är okej, rätt okej. Han spinglar som en pose nötter. Han säger det ena just för att hicka alltså. Oh, jävla fan. Hur är det, Magnus? Är du ledsen? Du kicksade en gång, va? Vad är det det är? Var är det där kicksen? Stäng av honom. Stäng. Jag sätter honom taxi till oss. Jag ska åka taxi. Okej. When I arrived to the place. You were talking to a man. An Irishman.
End of story. Men jag tror att det var något mer to it. För övrigt så har vi spilt vin här. Kolla, där är vin. I say, old chum. You fancy kangaroo? I say. That'd be jolly nice, old chum. I say, let's go down to the river. Well, Tom Hawk, would you follow? That's nice. Ja. Jag fattar ju inte.